god afton och god kväll allihopa till, vad ska vi kalla det idag, Motormagasinet eller något. Vi har ju Dick Jonefelt och Fritjof Persson här som ska berätta lite om en ny revolutionerande uppfinning. Och jag ska visa lite filmer. Men det här är ju Ingmars program. Så jag skiftar, så skickar jag över ordet till dig, Ingmar. Mm. Det var ju helt fantastiskt. Det var en ny introduktion med en blixt. Det var som en tänd blixt för att tända eld på det som är i cylindern. Ja. Det är det vi ska hålla oss till. Och vi ska tro att vara fruktansvärt seriösa ikväll. För detta är sensationellt för en svensk marknad i alla fall. Och som sagt då, Fritjof Persson är med mig som den kraftfullaste marknadsföraren för denna uppfinning. Och den passar så bra. För att när vi går mot en vinter nu som blir dyrbar och kan bli kall, så kan vi åstadkomma energi med vatten som bas. Fossila bränslen kan vara överflödiga. Då räddar vi åtminstone Sverige, de som förstår oss. Och sen har vi med oss Dick också, som är den stora hjärnan bakom uppfinningen och förbättraren av motsvarande modeller som faktiskt finns ute i världen. Men vi kommer mer till det sen. Ska vi dra på en sån introduktion, Linus, redan nu? En liten filmstuk? Kommer det mer folk? Ja, det är bisittare. Ja. Ja, jag gillar också motorer och grejer. Ja. Men Linus, videon, ja. Stängt luftintag, kör den. Yes. Ja. Jag ska bara ha koll på grejerna här. Video, vad heter den, sorry? Stängt luftintag. Ryker, olika bränslen, flamman. Stängt luftintag. Ja, det kanske är den jag har på datorn. Ursäkta att jag krånglar lite, men... Ja, just det. Lite. Alltså betyder det att på något sätt så har vi fått sönderslagna molekyler ifrån vattnet till väte och syre. Jag vill påstå att den gick nu på vätgas. Så du påstår att den här motorn, en helt vanlig bensinare elverk, du har alltså spärrat lufttillförseln, så motorn får ingen luft från atmosfären, omgivningen. Nej. Och ändå har den gått, därför att per gitfunktionen så har du slagit sönder vattenmolekyler, och vattenmolekylen innehåller en syratom, H2O, en syratom per vattenmolekyl. Och han gick på spärrat luftintag. Ja. Hur länge gick han? Ja, jag var ju, först gick den en bra stund, eller ja, säg 5-10 minuter. Och sen sprang jag in till dig, och sen vet du hur lång tid det tog för dig innan du kom hit, och sen så stannade den. Så alltså en 15 minuter? Typ 15 minuter. Det finns inga möjligheter att den kan gå på 15 minuter på kolväte, utan det måste ha varit 15 minuter på vätgas. Men problemet som jag ser det då, det är det att det försvinner alldeles för mycket energi här. Ja, hade men det vi löser. Den där i, så hade vi haft den energin också. Vi måste ha mer energi i bubblaren. Det är där som knuten ligger för oss just nu. Mina damer och herrar, idag så har vi skrivit svensk industrihistoria, och det är den måndagen 29 mars 2022. Sveriges bästa uppfinnare Dick Jonefelt har löst Sveriges energiproblem och kommer få staty på Kungsträdgården tillsammans med Ulf Bejerstrand och Karl den 12. Tack för Fritjof. Bra. Bra. Ja, han var humoristisk. Får jag lite, Fritjof, får jag ta det från den teoretiska sidan? Varsågod. En liten utläggning, ja. Ni pratar ju om, och vad jag har tittat på de här gitmaskinerna,
Ska vi se om detta gör sig överhuvudtaget där. Det kanske var för blankt papper där, ja. Så. Men jag har gjort en sån här vattenmolekyl, den som vi lärde oss i skolan, Musse Pigg. En syre i mitten och två väte som sitter där med en viss vinkel, 108 grader. Och sen de där två, är det liksom, kan man slå i sönder dem? Och det kan man ju göra genom att tillföra fruktansvärt mycket energi. Men här har vi, på något vis så verkar det, och det var ju det ni bevisade på sistone. Man har slagit sönder dem i de här rören med olika modifieringar. Så vi får ut en syrgasmolekyl, 2O2O2, och får två vätgasmolekyler. Och sen driver de vidare in i motorn i cylindren där den här blixten eller från tändstiftet får dem att explodera igen och slås ihop. Och då går det tillbaka till vatten. Och så på vägen dit så har vi utvinnit en enorm energi som driver kolvarna i cylindren. Och ur avgasröret kommer det ut rent vatten. Sådär. Nu ska vi säga så här. De som har gått i skolan för mycket och inte varit kritiska vet ju att det finns något som heter energiprincip. Energin kan inte, den kan förvandlas i en form till en annan. Men den kan inte nyskapas ur intet. Men det verkar ju som ni har gjort här. Men då vill jag säga det att den här energiprincipen, det är ett axiom. Det är inte bevisat någon jäkla gång. Det är bara ett påstående som, okej, den mesta erfarenheten talar för att det stämmer. Men det verkar ju som att ni har brutit mot den. Och då ska jag göra ett litet annorlunda som jag har kommit över, få tag i då. Och det gäller studiet av vatten. Då har ju vi den modellen som vi fick lära oss i skolan. I, som ser ut så där. Kan du ta lite större bild? Det blev väl hyfsat bra då, va? Ja, där är den där Musse Pigg-varianten. Men sen hade jag en kollega, eller kollega, min mentor. Han satt och tittade på vad är vatten, för vatten har enorma konstiga egenskaper. Han var inte nöjd med att det där var den enda varianten som existerade. Så han tänkte också att den kunde se ut på det där viset. Det vill säga en hydroxidjon som är här ner till det stora är syret. Och så sitter det på en väteatom där med elektronparbindningar. Och sen har det frigjort sig den andra vätebiten. Men här är den i form av en proton som är där uppe med en elektrostatisk laddning. Och då kommer den att sitta så att den här molekylen blir... den blir rak så här. Den där som vi känner igen, Musse Piggen där uppe, har ju en vinkel som gör på, jag tror det är 108 grader, som gör att allt vatten blir, det formar sig som tetraedrar och får den här snöflingestrukturen. Men då säger vår professor, livets verkliga vatten, det är vatten som tar sig in över våra cellmembran. Det är den här varianten. Den har en lite högre form av energi. Detta postulerade, jag kan ju till och med visa, jag ser ju hur pass bra bilden blir. Här är min professor, han heter Jakob Segal. Han var föreståndare för Humboldt-universitetet där. Och här är hans illustrationer som han gjorde i sin bok. Och de gjorde han på 80-tal någon gång. Och det är först nu för ett par, tre år sedan man har kommit ikapp hans bitar. Så vi kan också slå fast att den akademiska kunskapen, den etablerade kunskapen, den ligger långt, långt efter de som har varit pionjärer. Så jag är oerhört öppen för det vi såg nyss, den här som Fritjof och Dick har åstadkommit. Det är faktiskt, det fungerar ju. Den gick i, vad var det, 15-20 minuter. Och det sa ni ju inte riktigt tydligt då. Att, och den största delen av bränslet, det var ju vatten ni stoppade in. Vilket så att säga var en omöjlighet.
Jag vill lägga till det också. Jag har ju varit i kontakt som vetenskapsjournalist genom åren. Jag fick faktiskt, det ringde mig, Stanley Meyers privatsekreterare, en svensk kvinna, ringde mig och hon ville ha lite hemliga samtal med mig. Och hon sa och berättade att det var stort. Stanley Meyer var, blev och är känd för att han åkte omkring i en bil som han, när det var tomt i tanken, då stannade han, gick ut i något dike och hämtade lite mer vatten och hällde i. Och så fortsatte bilen köra. Han hade också gjort en anläggning som kunde tro enklast då är ju bara att använda till uppvärmning. Han hade gjort en prototyp som han skulle visa upp för myndigheter och sånt där borta i USA. Men bara en 3-4 dagar före så var han på en middag och bjuden, tror jag, nere i, jag skulle tippa det var Schweiz, och hon var med, den här svenska kvinnan också. Hon kände att det här smakade inte riktigt och rätt, så hon vågade inte ta någon mer tugga. Han åt för mycket och några dagar senare så avled han i arsenikförgiftning. Och det kan väl jag säga, så slipper ni bolla så mycket om det. Skulle man komma på en motor eller en energimaskin så att säga, som genererar energi på något nytt sätt, så skulle man hota hela oljeindustrin. Och det är ju fundamentet, åtminstone för Rockefellers hela existens. Va? Och det vill de ju inte se. Och Stanley Meyer, han fick betala ett dyrt pris för det. Jag har hört, men det är bara, då är det bara hörsägen då, att det är ju fler här som har kommit på sådana här varianter av motorer. Någon tror jag gick till Volvo med sin, han var från Småland, hörde jag berättas. Och Volvo la upp någon miljon och sa, ta den här miljonen på en förutsättning, håll käft om vad du har kommit på. Och igår hörde vi, så vi var i ett annat program då, diskuterade lite, det var en som sa, det var en som kom på det här, men han bara försvann. Så, men nu är det tiden, tycker jag, inne för detta. För vi står inför en sån fruktansvärd vinter, eventuellt. Så att er uppfinning skulle ju välkomnas utav folket på ett helt fantastiskt sätt. Både att driva bilen med, men också för att värma upp villan eller var man än bor. Vi har en fråga här, Ingmar. Är det detta som kallas vätevatten? Har kollat Boris Aranovics kanal. Det sägs ge energi till kroppen. Det kan det vara. Det första jag tog upp. Men det var mer en liknelse som jag sa. Att det var den här tyske professorn visade upp. Va? Det kan kallas för vätevatten. Men detta är... Och det var mer för att påvisa att vår etablissemang och akademiska världen, de ligger efter verkligheten. Va? Det kan det vara. Men inte detta som vi har nu. Det är en annorlunda kemisk process som sker. Och vad jag skulle vilja säga då, och lite grann också från mer håll. Vi hade ju en österrikare som många känner till, som heter Viktor Schauberger. Han levde då i mellankrigstiden. Han var för Hitler, för han, Hitler ville se i hans grejer, kunde man åstadkomma energi utifrån vatten. Så han var föreläste för Hitler. Efter krigsslutet så tog amerikanerna hand om han och pumpade han på allt hans kunskap. Så han blev så pass, ja, han stod inte ut med det här. Så när han kom hem tillbaks till Österrike efter, kanske varit i USA någon månad eller så, så avled han för att han klarade inte av den pressen han hade på sig. Och han jobbade med fenomenet virvlat vatten. Och då visar jag upp en annan, men då är från Sverige här. Det är Bertil Pettersson som jag var hemma hos. Han höll till, ja, norra Skåne någonstans. Hässleholmstrakten. Och han gjorde, byggde såna här. Han var en skicklig metallurg, så han byggde sån här rör och inuti dem hade han virvlar så att vattnet fick virvla. Och då börjar vi närma oss det som ni har gjort, va? Att någonstans inne i tillledningarna så ett är när ni har en spiral eller en liten konformad sak som roterar med en våldsam hastighet. Och då får vi vatten som virvlar omkring och utsätts för magnetfält. Det bildas ju eftersom det är stål ni jobbar med, så kommer magnetfältet förändras.
Men helt ut kan vi, det kan ju de här forskarna i framtiden hämta Nobelpriset för att förklara vad ni har gjort, va? Men så länge kan ju vi värma husen i Sverige och köra våra bilar på det här sättet. Lever han gubben du pratar om, Ingmar? Bertil Pettersson, nej, han har gått bort. Mm. Så ni är alldeles tysta. Ja, det är helt riktigt, Ingmar. Ja, jag låter väl ordet gå över till Fritjof. Tycker du jag har rätt? Jag säger det, men framförallt vill du förklara din del, hur du kom över detta. Alltså, jag har en farbror och han är släkten Perssons geni. Han heter farbror Kjell Persson och han avlade doktorsexamen i teoretisk kemi vid ålder 24 år. På 50-talet så blev han omskriven i Stockholms-Tidningen. Jag vet inte om det var DN eller SvD. Frontsidan, studentbragd. Men Kjell, han var väldigt opraktisk. Han var väldigt duktig, men det var knappt så han klarade av att korka upp en vinflaska. Ja. Jag frågade honom om det här med gaten, men han var inte något speciellt imponerad, för han sa: ja visst, det kostar ju energi att slå sönder vattenmolekylen, och den kostnaden är lika stor som nyttan när du förbränner vätet, syret. Det var hans kommentar. Men jag diskuterade gaten med honom och han gav mig en avgörande insikt, och det var följande. Här har vi vattenmanteln. Här har vi avgasröret. Eller förlåt, gitröret. Gitröret, vattenmanteln. Och sen, vi kallar det för plunken. Amerikanerna, de kallar det för the rod. Ja. Och då går avgaserna i vattenmanteln. Sen kommer vattenånga och kolväte in här. Och då möter de en förminskad area. Och farbror doktor Kjell, han sa: gasen, den kommer virvla runt den här pinnen. Eller plunken. Ja. Gasen kommer virvla runt plunken. Och det var då jag insåg, aha, nu har jag fattat det. Och jag fick hjälp av en annan kille, han var också väldigt duktig. Han hade avlagt magisterexamen i matematik, dataknutte. Jag vill inte nämna hans namn för att det hände någonting med honom. Han fick besvär. Men det var de två personerna som ledde mig i rätt riktning, nämligen: när gasen möter plunken, då minskar arean radikalt. Vad som då händer, om spalten är rätt, det är avgörande viktigt. Därför att om spalten är för trång, då händer ingenting, då blir det förstoppning. Och om spalten är för stor, då glider gasen förbi och så händer ingenting. Men om spalten är rätt, då kommer gasen cirkulera runt plunken, lyfta plunken och centrera plunken mitt i röret. Och man kan höra i vissa videosar, man hör hur plunken skallrar mot röret. Och då kanske det var obalanser exempelvis. Ja? Men om då gasen, det här är min förklaring, det är det enda jag kommer på. Om gasen lyfter plunken så att den hamnar mitt i röret, då avkopplar den plunken från röret elektriskt. Och sen påstår jag, att gasen gnider plunken så att det blir en potentialskillnad mellan plunken och inneröret. Ja? Och när potentialskillnaden är stor nog, då kommer det ske elektriska urladdningar, och det sker automatiskt. Det är precis som småbarn i skolan, de gnider en glaspinne med ull. Och sen kan de attrahera papperslappar. Alltså det skapas magnetism.
magnetism och elektricitet är ju två fenomen som är intimt nära förknippade med varandra, ja. Men då kommer gasen, spinner kring plunken, lyfter plunken, gnider på plunken, laddar upp plunken elektriskt. Det börjar ske elektriska urladdningar, och de urladdningarna, de går ju självklart ut med hela längden på plunken, ja. Det här är en bit som jag plockar som passar röret, ja. Men urladdningar kommer ske ut med hela längden. Och därtill kommer att när gasen möter plunken, då förminskas ju arean. Då ökar trycket, då ökar gashastigheten, då ökar temperaturen, och så spinner gasen, jag gissar, i tusentals meter per sekund. Det går ju att göra en uppskattning. Det är inga problem att göra en uppskattning. Och sen, vad som då händer när gasen river i plunken, det är att den kommer ju börja rotera. Självklart kommer den börja rotera. Ja? Och jag såg med egna ögon hur den här flamman, det blev som en tornado. Och när GIT-reaktionen kom igång, då sög ju plunken fast i röret. Och jag vill ha Dicks kommentarer på det sen. Men plunken sög fast i GIT-röret. Vi hade problem i början när vi skulle starta, att vi sköt ut plunken. Vi sköt ut den med tryckluft. Men sen när reaktionen hade kommit igång, då helt enkelt sög den fast. Dick, varsågod, kommentera. Jo, men det är precis så du säger. Och vi behövde inte köra långa stunden förrän den här plunken då var blånerad. Jag kan tillägga då att vi körde med olika dimensioner. Och den bästa dimensionen, det var ju 17 mm. Alltså hålet ska vara 17 km och plunken ska då vara 0,8 mm. Mindre. Och vi kom också fram till att längden på den aktiva ytan ska vara 32 mm. Och att plunken i sig då är ytterligare ett par centimeter, alltså 20 mm extra. Men där hade vi konat den för att den lättare skulle centrera i röret. Så och den körde vi ju dels med tryckluft, precis så som du beskriver det. Och det var då vi fick en osynlig låga. Och den osynliga lågan, det bekräftar ju att det var vätgas. För vätgas, när det brinner, så har det alltså ingen färg. Den syns inte. Den bara liksom finns. Och sen flyttade vi över den på den där motorn då, som syntes i filmen inledningsvis. Och det var då som den gick med stängd kran eller sänkt luftintag. Fortsätt du om du vill fortsätta rätt, Fritjof. Jag kan ta en... Kommer ihåg videoklippet bara på flamman? Vad sa du? Glöm inte videoklippet på flamman bara. Ja, du kan köra flamman nu på en gång, den videon. Ja, bra. Skillnaden på män och pojkar är priset på leksakerna. Men det här, det är faktiskt riktigt viktiga leksaker. Ja, den verkar vara slut där. Saker ja. Grejer. Eller? Ja, den är slut. Okej. Kan jag kommentera och sen Dick? Ja. Jag är på, Peter. Varsågod. Alltså,
vad ni såg, det var ett komprimerat, kompakterat, en videosekvens som var kompakterad. I själva verket var det kanske 10 minuter. I början när kolvätet brinner, då är flamman gul. Och vi provade med bensin, fotogen och blandning, bensin och diesel. Vi provade med enbart diesel, enbart fotobensin. Gjorde olika tester. Men kolvätet, när det brinner, oavsett i bensin eller diesel, så är flamman gul. Och sen ser ni, allt eftersom vi kommer fram i videon, att flamman blir mer och mer gitaktig. Jag la in den här kommentaren att allt eftersom temperaturen på vattnet ökar i bubblaren, då får vi mer och mer gitreaktion, påstår Fritjof. Alltså vätgasförbränningen börjar ta fart. Men det är liksom inte etta nolla, utan det verkar vara en ramp upp. Varsågod, Dick. Ja. Ja, jo, men det är precis så du säger. Det börjar ju med en orange låga, och det är typisk färg på petroleum. Och sen övergår den mer och mer, och det har ju med temperaturen i bubblaren då. Så det är väldigt, väldigt viktigt att man får hög temperatur i bubblaren om man ska få den här effekten. Så är det. Ja. Ja, då får jag komma in där lite. Jag har ju varit uppe och tittat idag och studerat. Den här gitmaskinen är ju inte bara er, utan den finns ju lite kors och tvärs i världen om man sitter där hemma i garaget och tillverkar sådana här. Och då säger de att man i början då, för jag körde ju att man startar med vatten, men att för att få igång den och starta, då behöver man typ ett bensin eller ett kolvätebränsle. Men sen efterhand så kan man fylla på i tanken med bara vatten. Det här får ni rätta mig och lägga till också. Och hur stor andel kolväten behöver man, och hur stor andel vatten kan man ha? Jag kan ta det. Vi börjar ju med kolväten, men jag vill hävda, för jag såg en av våra uppfinnare i våran förening, han skickade mig en film där man körde med ett batteri, och så skapade han vätgas på vanligt sätt med en sån där elektrolythistoria. Och sen körde han in det här istället för bensin, alltså i förgasaren, i bensinintaget, körde han in vätgasen. Och drog igång systemet på det viset. Och det är precis så som jag känner att det är liksom nästa steg. Att man kör in vätgas som man trycker på med ett batteri. Och sen när man får upp temperaturen så kommer vattnet i bubblaren att bli varmare på grund av att motorn går då. Och sen kommer den andra delen av vätgasen ifrån vattnet att ta över. Då behöver du inget petroleum. Så det är liksom nästa steg i det här. Och sen nästa steg igen, det är ju att man skapar vad fasen är det den gasen heter? Alltså det skapar man genom att man istället för att köra likström i den här elektrolythistorien, så kör man pulserande likström. Då får du någonting som vi kallar för Browns gas. Och om man får vanlig knallgas till ungefär 1 kubik, så är Browns gas med samma vattenmängd 2 kubik. Fråga mig inte hur det går till. Men enligt böcker och annat så ska det vara så. Och vi provar just den varianten just nu. Så att vi är nära till att slippa petroleum ens när vi ska starta den här utrustningen. Det är lite spännande faktiskt. Vad står GIT för här, undrar Newbeing? Vad GIT:en står för? Ja, det kan Fritjof. Det är ju man kan väl säga så här, att det är ju så här, att anledningen till att jag hoppar på det här när Fritjof pratade med mig, det är 1,5 år sedan, eller vad säger du Fritjof, när vi var hemma hos mig första gången på den här Bota Sverige-turnén.
Då nämnde Fritjof någonting om den här giten och så sa han att man kunde få vätgas och så. Och så visade han en 1700-talsbild där någon person eldade i en sån här musköt. Och så tog man vatten in i musköten och så bildades det vätgas genom att musköten var då glödgad. Och så fick man vätgas ner i ett kar och sen kunde man då spara det på ett speciellt sätt. Och det var alltså 1700-talet som man höll på med detta. Och så är en annan kille då som är en doldis i det här sammanhanget när det gäller uppfinneri. Han berättade för mig att när han var barn så finns det då, eller fanns det då, det finns väl fortfarande kvar tror jag, i Vargön, Vargön Alloy tror jag det heter, ett smältverk där. Och då var det så att när de hade den här stora kannan full med flytande järn, då råkade de spilla ut på golvet och det här flytande järnet letade sig ner i under betongplattan och stötte på vatten där nere och det bildades vätgas och hela jädra smältverkets del där flög i luften. Och det var liksom startskottet för mig för att förstå att Fritjof var någonting stort på gång där. Så det var därför jag kände liksom att ja, men herregud, det är så här det är, självklart. Så att det är alltså inget nytt det här. Det är bara det att det gäller att få till delarna på rätt sätt. Och vi provade också med olika storlekar som sagt på den här kulan och röret. Och kom fram till det att nej, det är flera små parallella som gäller. Och som sagt, jag vill tillbaka igen, alltså max 17 mm i röret och 16, vad blir det, 16,2 på kulan. Så du har 8 mm spalt. Där har vi kommit fram till att det är där det bör ligga. Ja. Får jag komma till tals? Alltså, Andreas Kalker, han var ju den som förbättrade Paul Pantones uppfinning. Paul Pantone, han var ju den som kom på det här och det var ju början av 80-talet. Och sen så upptäckte Andreas Kalker det här. Och jag upptäckte det kring 2015-16 ungefär. Och grubblade en hel del på det. Kalker, han sa att det här, det är steam cracking. Det är en specialvariant av steam cracking. Och googlar ni steam cracking så finner ni att steam cracking, det är en helt vanlig standard petrokemisk process. Det är liksom inget märkvärdigt. Man har gjort steam cracking i 100 år. Men det som skiljer steam cracking från giten, det är att steam cracking, det är helt enkelt man blåser in kolväten eller vatten in i röret som är upphettat. Och är det tillräckligt långt och lagom varmt, då kommer det ut lättare kolväten eller sönderslagna vattenmolekyler ut på andra sidan. Men Paul Pantone, han införde den här plunken. Det är det som är den stora skillnaden mellan steam cracking och Paul Pantone. Ja, det är den enorma skillnaden. Därför det händer någonting där plunken är. Och första gången, kulan sköt ut många gånger. Men jag vågade att titta ner lite försiktigt i kulloppet. Man kan ju få en kula i pannan. Ja. Men jag kikade ner lite grann och jag såg att det var rödglödgat nere i röret. Och vi slitsade ju upp. Och jag som skar upp gitröret med bågfil och klövde. Och sen inspekterade vi insidan. Och jag vill säga att färgen var blå, mörkblå. Och vad säger du, Dick? Ja, det var glödskal kan man säga. Och men det som är mest fascinerande, det är ju det att kulan då blir blåanlöpt väldigt, väldigt snabbt. Vi körde kanske bara 10 minuter, en kvart. När vi plockade isär grejerna sen, då var kulan alltså blåanlöpt. Och den var inte blåanlöpt rakt över heller. Det var det som var lite intressant. Utan den var ju liksom som en zebra kan man säga. Det var blåanlöpt och så var det lite ljusare. Och så var den blåanlöpt och så var det lite ljusare. Så det var lite intressant. Ja.
Ja. Och låt oss nu repetera produktionsritningen. Insidan på gitröret 17 mm brottsad. Och det ska vara generöst med gods, gärna 7-8-10 mm godstjocklek på gitröret. Ja? Och sen plunken, ytterdiameter 16,2 och längden ska vara 32, men på framsidan en lätt koning, 3 graders lutning. Och sen själva rundningen, det gjorde jag för hand med metallfil i svarven. Först gjorde det grova med svarven, men sen tog jag bara och handfila ner den i svarven. Ja. Kommentarer, Dick? Ja, den blir alltså då 32 plus de extra 20 mm där själva koningen, där koningen är. Ja. Så att det är väldigt viktigt att parallella delen, eller vad ska vi kalla den, den raka delen är 32 mm. Innan man börjar med koningen, och vi hade någonstans mellan 5 och 3 grader på det. Jag kommer inte exakt ihåg, men jag tror det var, ja, det kanske så som du sa, 3. Men det har nog mindre betydelse, utan det var mera för att staga upp den. Och vi kom fram till det att det var egentligen för lite gas som gick igenom den. Den ströp för mycket. Så att man sätter alltså fler sådana här gitrör i parallell. Ja. För att uppnå en större gasmängd när motorn behöver större gasmängd. Exempel, vi testade ju med gitrör innerdiameter, det var 28 mm, eller hur? Ja. Ja. Och då skulle ju spalten vara, om innerdiameter var 28, då ska spalten vara 0,4 plus 0,4, då ska alltså gitplunken vara 27,2. Mm. Men vi märkte att det funkade inte, för att plunken för tung, gasen orkar inte lyfta den, det funkar inte. Så det är ju en stor skillnad på en motor som har 1000 hästar eller en motor som har 100 hästar. Ja? Gasmängden är ju faktor 10. Så då behöver man kanske 10 gitar eller 20 gitar som är parallellkopplade. Mm. Som då tar gasen. Jag skulle jättegärna, jag har för mycket att göra. Imorgon ska jag hålla tal, men nu i tankarna, jag har tänkt en motor. Om jag då har en rak 4, alltså 4 cylinders rak motor, då tar jag ut avgaserna från 4 cylindrar och de går ner i varsin respektive git. Ja? Och vad tror du om det, Dick? Man måste kanske ha fler gitar. Ja, det finns ju en variant till som jag nämnde för dig i somras också. Och det var ju det när jag satt i min egen bil. Så tänkte jag så här, undrar vad som händer om jag har ett konstant tillflöde med gas eller ånga när jag står där på tomgång. Då får jag ju kanske för mycket ånga in i motorn. Så därför så har jag i tanken då tänkt mig att man ska mata på vatten på en het yta in i själva gitbehållaren eller själva bubblaren som vi kallar den då. Att man släpper på vatten på den heta avgasröret i princip. Och på det viset så förångar man det vattnet som man för stunden behöver. Den var jag, har jag inte provat än, men det är liksom nästa steg också för att kunna få en mer kontrollerad tillförsel av ånga, samtidigt som jag inte behöver ha en igångkörningsperiod. Så fort avgasröret är tillräckligt varmt och jag sprutar vatten på det, ja, då får jag ju en ångbildning direkt, liksom bara så där som man slänger på vatten på i en bastu. Och då kan jag kontrollera mängden vatten på det viset på bastuaggregatet, om vi nu ska kalla det så. Och sen leder jag in det i gitröret och så in i förgasaren. Då får jag en
en kontrollerad del, för jag tror att det måste hänga med varvtalet och även lasten på motorn. Måste det här regleras på något sätt, och det finns ju då exempelvis kugghjulsmotorer, sådana där kugghjulsmotorer som man har till vindrutespolarna. De är ju, lämnar ju en viss mängd beroende på varvtal på själva den lilla motorn då, på kugghjulsmotorn. Och på det viset så kan man trycka in vatten i den här behållaren, och då behöver man inte ha något luftintag till den så som Pantone har eller Kalker har, utan då blir det som ett tryckkärl. Och då kan man också släppa in den här ångan efter turbon så nära insuget som möjligt. Och har man en intercooler så kanske man ska till och med hoppa över den, så att man får så varm ånga som möjligt och in i motorn på det viset. Så det är liksom vidareutvecklingen på det hela då, va? För att Dick, din idé med bastuaggregat, det är överlägset uppe i Lappland, för det kan ju bli minus 35 grader och då vill man inte ha massa vatten som fryser. Nej. Så just därför är din idé överlägsen, speciellt när man kan variera hur mycket vattenånga som går in i motorn. Mm. Ja. Ingemar, du hade någon kommentar? Ja. Jag vet ju inte, jag hänger ju inte riktigt med, vart fruktansvärt intressant här. Men jag tror ändå, Fritjof, att det här stämmer, var ju att 2-3 dagar efter ni publicerade detta på internet, de här filmerna, och det är 2-3 veckor sedan, då fick du ett celebert besök hem. Var det Patentverket som var där och erbjöd 1 miljon för att utveckla det här vidare, eller vad var det som hände? Alltså, om du vill prata om det. Jag publicerade videon med pastor Eli James. Det var den första GIT-videon och det var på engelska. Den videon blev publicerad 13 oktober. Och sen på fredagen, dagen efter, då kommer en polisman till mig hem till gården där jag bor. Och han utövar ett tjänsteärende, men han är civilklädd för han bär älgakläder. Ja. Och då säger han: Fritjof, du har blivit kallad till förhör per post, men du tycks inte svara på posten, så nu är jag här för att kalla dig till förhör. Ja. Och mig veteligen, om en polisman uppträder i tjänsten, då borde han väl ha uniform. Och sen gick jag igenom posten, och jag har inte fått något brev från polisen att jag är kallad till förhör. Men sen så deltog jag då i det här polisförhöret. Det var 18 oktober i Storuman. Och jag blev där formellt delgiven att jag är anklagad för hatbrott. Men 2 av de hatbrotten utfördes i juli och augusti 2021. Och det tredje hatbrottet som jag är anklagad för, det blev utfört 4 juni 2022. Ja. Och svensk lag föreskriver att ett brott, det ska beivras så snart det är fysiskt och praktiskt möjligt. Så där har de släpat efter lite grann, polisen. Och jag kan tillägga att poliskonstapeln, han blev blekare och blekare och blekare och blekare under polisförhöret. Och Ingemar Ljungqvist och Linus, ni har ju fått kopia på polisförhöret. Ja. Och jag har ju tittat igenom det och jag tolkar ju det nästan så att det kan vara mycket stor sannolikhet att de passar på att lämna över detta när du gjorde någonting som verkligen utmanar det vi har pratat, jag har pratat om innan i alla fall, va? Oljemonopolen och deras enorma ekonomiska makt. Så det var ju i stort sett ett beröm för att maskinen fungerar och att det finns efterföljare. Så för han, Joakim har ju gjort massor med kommentarer där. Jag tror han förstår också, det är ju farligt att hålla på med sånt här lite grann. Och därför tycker jag vår publik och grejer nu är ni ute ordentligt ikväll. Men
om 4 dagar så kanske det är 5000 som har tittat på detta. Och de vill ju inte ha martyrer. Och då sitter ni säkrare i båten än att man ska gå och smyga med allt detta. Så du får väl fortsätta imorgon i Umeå och lite med och kanske i detta ordalag. Och jag tycker vi har skött detta perfekt idag, även om inte jag hänger med alla tekniska detaljer. Och sen har vi då Emanuel och alla fordonsintresserade med där kunskapen sitter i händerna och känslan för detta. Det är ju bara för dem att gå hem och börja bygga nu och göra som examensarbete sådana här anordningar. Men och sen till er Fritjof och Dick också. När den här filmen kommer upp imorgon och ligger ute eller kanske senare ikväll. Gå in i kommentarsfälten och så sätter ni upp era mejladresser där. Eller länk till ritningar och sånt så de har någonting handfast att ta tag i. Om ni klarar av det. Mm. Men ska vi släppa in Emanuel? Har du vinkat där? Han har inte sagt så mycket. Jag har inte sagt någonting, ärligt talat. Vad har du för tankar om det här då? Ungdomlig... Jag menar, själv har jag tittat på den här typen av motorn tidigare. Jag vet inte när, men jag har gjort det tidigare. Och människor har hållit på med den. Min fråga var faktiskt om ni har kollat när jag har kört motorn på den här GIT-varianten och öppnat motorn och tittat på kolvarna, hur de ser ut efter att ni har kört den. Nej. Nej. Okay. Jag får fråga, varför skulle vi öppna och titta på kolvarna, menar du? Det är ju en aluminiumkolv i den där, så vad skulle vi se? Frågan var om ni skulle köra intervaller, om det skulle vara någon typ av skillnad. Om, vad skulle jag säga? Ja, när ni åker en motor under en viss tid, då ser ni att... vad heter det? Förlåt. Ja, om ni får... Jag har lite svårt att förklara, ärligt talat. Men om ni gör intervaller, hur länge motorn kommer att hålla, det är vad jag ville säga egentligen. Alltså kolla här. Jag jobbade 1,5 år i Regensburg på Siemens VDO. Och de utvecklar motorstyrningssystem för dieselmotorer, personbilar. Ja. Och tyskarna, de är ju ordentliga. Så på den här anläggningen kanske var 500 personer som jobbat totalt. De hade en provavdelning med 50 tekniker och ingenjörer. De körde dieselmotorer dygnet runt. Det är sånt som behövs. Men nu, det är bara lilla Dick och jag. Och vi har inte så mycket resurser. Vi måste jobba och fixa övrigt också. Alltså om Sveriges politiker, Elsa Widding, hade något i huvudet. Då allokeras ju typ 100 miljoner till det här. Och så drar vi igång på en gång. Ja? Jag vill sammanfatta vad vi och jag och Dick har kommit på. Alltså vi har löst energiproblemet. Man kan köra bil på vatten. Man kan värma huset med vatten. Och man kan skapa ström med vatten. Ja? Så petrodollarn kollapsar om den här idén kommer ut. Och jag tänker inte bara på Sverige, utan jag ser gärna att den här idén sprids globalt. För att om den här idén fastnar bara i Sverige, då kommer maffian sätta upp ett staket som är 50 meter högt runt Sverige. Och så atombomba inne i hagen i Sverige. Ha ihjäl varenda jävel. För den här idén, det är inte liksom meningen att den får komma ut, för då kollapsar petrodollarn. Och det bygger slaveriet på. Ja. Vi ska stoppa allt. Jag tycker faktiskt, nu står ju vi så på toppen med detta föredrag, att vi kan ju avrunda här och sen kan vi prata lite grann efter sändningen är avslutad. Vad tycker du om det, Fritjof? Ja. För vi har bra idéer. Det finns två klipp kvar. Olika bränslen och ryker. Ja, kör dem då. Ja. Så kan vi avrunda med tankar om det då. Mm. Vilken ska jag ta först? Spelar ingen roll. Han går rätt så bra. Ja.
varmen. Så att vi har inte fått upp rätt utgas, utan än så länge är det bensinångor som man går på. Så att dieseln har inte kommit igång än. Men jag upplever som att när den börjar bli varm ordentligt, så att jag får både diesel och bensinångor, och bensinångorna börjar ta slut, så går den bättre på diesel än man idag går på bensin. Men den går ju bäst på bensin än metall. Men han ska gå på vattnet, det är det som är det svarta. Ja, det kommer ju sen när behållaren blir tillräckligt varm. Så att det börjar ånga ordentligt. Och på 60-70 grader? Ja, minst. Då kommer vattendelen igång. Och då blir röken vitare också. För att det gäller nästan att uppstupa allt, både vatten och bränsle och allt. Det var inte större skvätten kvar. Någonting komplettering där, Dick? Nej, det är väl, jag säger väl rätt mycket i den videon. Jag vet inte, det är väl inte mycket mer att tillägga. Mer än att jag vet inte vilken av varianterna vi hade. För att den första filmen som ni såg, det var ju den första prototypen. Och anledningen till att jag fick igång den ordentligt, det var ju för att jag kokade vattnet först innan jag slog på det på bubblaren. Och det var ju det som var den springande punkten. Det var därför jag sa det, att vi ska ha mer energi i bubblaren. Det är ju det som var den springande punkten. Sen byggde jag ju om den, så jag körde ju in ännu mera. Alltså ljuddämparen gick ju också en slinga in i bubblaren. Så då hade jag ju två slingor i bubblaren. Och då blev det ju bättre på det viset då, va. Men sen så körde vi med den här stora plunken och det kom vi fram till att den fungerar inte alls så som det var tänkt. Utan det är den lilla, det är det lilla som gäller. Och det, jag kom fram till det när vi diskuterade i Uppfinnarföreningen i tisdags. För vi kikade lite grann på den också då. Och då sa vi det, att det måste ju bero på att en motor, den vibrerar ju hela tiden. Och har du då för stor massa som den här luftströmmen ska hålla plunken i schack, då har den väldigt svårt att göra det. Och då hörde man ju ibland liksom hur den slog mot sidorna. Och har man då en mindre kula, då håller den sig lättare centrerad. Och även när motorn vibrerar då, va. Så jag hade fått mer. Jag misstänker att detta var den här andra varianten av bubblare. För jag tror jag byggde tre stycken olika bubblare. Där vi fick allt mer och mer energi i bubblaren då. Fritjof har vinkat. Varsågod. Ja. Alltså Dick och jag, vi byggde totalt sett tre olika, eller var det fyra olika prototyper och varianter och förbättringar. Och jag svarvar... Ja, okej, tack. Och jag svarvar ju plunkar... Och den mest avancerade, det var en med urborrning. Och då var tanken att det var den här plunken för gitröret in i diameter 28 mm. Då borrade jag ur plunken, men inte helt och hållet givetvis. Men tanken var att få bort massa så att den skulle rotera bättre och snabbare. Ja. Ungefär som en Porsche, man gör en sportbil så lätt som möjligt och så hänger man på 580 hästar. Ja. Men det funkar inte. Så våra försök, vår sammanlagda kunskap säger att röret ska vara 17 mm brottsatt på insidan. Och plunken ska vara 16,2 och 32 lång, alltså 16,2 diameter, 32 lång, och sen en koning på, jag hade 3 grader och den koningen 15-20 mm lång. Och vi har gjort jag la ner 10 veckors heltidsarbete, ja? Så att ni har bara sett lite fjutt. Jag har mer videomaterial, ja? Och jag kan göra reklam för en videogeet som jag offentliggjort idag. Den är uppladdad och färdig på Rumble. På BitChute så laddar den fortfarande upp. Det krånglar där lite grann. Ja. Då kan vi titta på nästa video.
Mina damer och herrar, vi har inte militär rökläggning, utan det här det är prototyp experimentarbete. Hörru Dick, varför ryker de för? För att fotogenen eller diesel som jag slog i förångas. Förångas och så kommer det i bakvägen in i gittröret. Du har läcker som ett sål. Han läcker på två ställen. Ja. Ett vid fäst. Ja. Det myser vi åt. Jag vill säga det också, jag ser ut i kanten här. Vi säger git, men det stavas G-E-E-T. Och då kan man gå in och googla på det där och hitta motsvarande uppfinning eller konstruktion gjord i USA och i Tyskland och lite kors och tvärs över. Get med två E. Ja, en get med två E. Ska vi... Jag tycker ja. Vi tackar. För i afton. Vår publik. Ja. Sen är vi kvar lite. Vi dröjer kvar. Ja. Men Linus lägger in en checksång där på slutet. Tack så mycket. Tack. Svenska folket har nu att rappa på och spruta ut prototyper och bygga gitar. Ja. Jag vill säga någonting först. Ja. Innan vi lägger på så att säga. Som har lite grann med han som körde sin bil och blev förgiftad. Mm. Och jag tror att du känner den här mannen Ingmar, och när jag ändå har det, han heter Tore Persson, han var läkare, han var läkare från Lund, och han gjorde ett par videosar 2014 som han kallade för den blöta sanningen och den blöta sanningen 2.0. Känner du till dem, Ingmar? Ja, jag kan bara fråga, Tore Persson hade lite samma frisyr som du, va? Ja, han har inte mycket. Ja. Först hade han väldigt mycket år och mustasch och grejer. Ja. Och sen hade han inte mycket kvar. Nej, det är riktigt. Nej. Ja. Och ja, inte Torus bitar känner jag inte till. Nej, men han pratar om den blöta sanningen. Och jag kan säga till dig, går in och titta på den. För det pratar han om bland annat om socker och dess farlighet. Och han säger också det att om jag... blir hittad i Nybroviken med en betongklump på, så vet ni i alla fall det att jag har försökt att berätta för er som vill titta vad farlig den kosten som serveras överallt i både på sjukhus och i matvaruaffärer och överallt. Och sen fick jag se 2016 så skulle den här mannen då enligt utsaga ha dött i hjärtinfarkt, vilket jag kan säga att det är helt jävla omöjligt att han kan ha dött i hjärtinfarkt. De kunde hitta på vad fan som helst, men inte hjärtinfarkt. För att han levde på LCHF. Och lever man med LCHF och är så påläst som Tore är, eller var, så dör man inte av hjärtinfarkt. Så det här är för jävligt helt enkelt. Vi har ingen, det är ingen rättsstat det här, utan vi har ju maffiastater i hela jävla västvärlden. Och fan vet om det inte är så i Ryssland och Kina också. Men jag vill verkligen slå ett slag för Tore Persson, fantastisk läkare. Gå in och titta på den filmen, YouTube finns den på. Den blöta sanningen 2.0. Och ta till det som han säger, för han pratar om alla möjliga olika sjukdomar. Och som sagt, jag har ägnat de här 2,5 åren på att läsa på när det gäller cancer och den biten. Jag har läst 150 böcker i ämnet. Och så jag känner mig ganska trygg i att vi äter oss till cancer. Vi äter oss till typ 2-diabetes. Vi äter oss till Alzheimers, Parkinson, ALS, fetma. Ja, hela jävla det metabola syndromet äter vi oss till. Det har vi verkligen skicka med alla tittare detta. Det är en utvikning ifrån det här med giten. Men det är lika allvarligt. De behandlar de människor som vet och kan och vill människorna väl jävligt illa. Så kan jag säga. Nu har jag pratat färdigt. Tack. Tack så mycket Dick. Tackar publiken tack en gång till. Tackar Dick för en fina slutord. Ja. Och jag vill tacka alla som har stöttat ekonomiskt, och vill ni hjälpa till
så är det välkommet. Vi har Swish och kontonummer. Så ses vi imorgon på 11-kaffet. Ja, tack för idag.